Norsborg depån från Norsborg station. Okej, med tunneln från här. Kolla, så här. Så det är nice. Nice ut. Men ja. Oj, nej, det ser man helt rätt i. Men ja. Det var Norsborg depån från Norsborg station i alla fall. Sen får jag inte se hur det ser ut där inne, men det är säkert coolt.